tacka Katarina för den här ritten och hälsa Lena Mårtensson och Kramus från Lerums utdragning. Välkommen in på banan. Och därefter har vi en paus i 10 minuter och sedan startar Anita Bergstedt Söderström. Beata trän sina rykten och hästar Mikael Andersson och Kaga från Helmantorps kör och rykten. Välkommen in.